En kväll jag hade ingenting för mig. Jag gick till stadens hotell. Jag satt i baren och den stod hon framför mig. Wow, vad hon var sensationell. En liten blick det fick jag, sen gick jag liksom i trans och såg en ekon. Och där fanns du på rum 22. En telefon och jag fick slå nummer 9. Och någon svarade då. Så ville jag